Välkommen till Aktiespararna och digitala aktiekvällen. Vi säger nu välkommen till Fredrik Fränding som är vd för Chromogenix. Själv heter jag Lars Håkansson och är kvällens moderator. Vi ser fram emot din presentation, så varsågod Fredrik. Och välkommen till Chromogenix bolagspresentation. Och först tack till aktiespararna för att ni ordnade det här eventet och att vi blev inbjudna. Så Chromogenix, vi bidrar till mer solljus och välmående och mindre klimatpåverkan i fastighetsbranschen. Och om man tittar på fastighetsbranschens utmaningar så är det en bransch tillsammans med bygg som står för 40% av energianvändningen i Sverige och 20% av CO2-utsläppen. Internationellt så är det ännu högre siffror. Och det är ett enormt tryck nu och intresse skulle jag säga från fastighetsägare att konkret leverera på ESG och inte bara prata om det. Både för klimatet och socialt. Och nu när många av oss spenderar 90% av vår tid inomhus så är ju inomhusklimatets påverkan på vårt välmående en viktigare och viktigare faktor. Så att det är det vi ser och branschen söker ju nya lösningar. Jobbat med energieffektiviseringar, bättre isolering, mindre betong, mer trä, digitalisering och förbättrad fastighetsstyrning kan man komma långt. Men ny teknologi behövs för att ställa om fastighetsbranschen och för att vi ska nå våra hållbarhetsmål. Om man tittar på studier på teknologin som Chromogenix jobbar med, smart dynamiskt glas, så ser man att det är möjligt att sänka energiförbrukningen med mellan 40-20%, vilket leder till lägre driftskostnader, mindre CO2-avtryck och så vidare. Men också möjlighet att nå miljöcertifieringar som Green, LEED och miljöbyggnad som det kan påverka värderingarna av fastighetsbeståndet. Men vi ser också att människor mår bättre när de arbetar i lokaler med smart dynamisk glas. Det kommer mycket intressant forskning på det här området. Högre kognitiv förmåga, ökad produktivitet, lägre risk för depression är resultaten av kombinationen av tillräckligt mycket dagsljus och utsikt i din arbetsmiljö. Så både för klimatet och social hållbarhet har vi möjlighet att bidra med. Så tillbaka till Chromogenix. Vi erbjuder en range av klimatsmarta glas- och fasadlösningar. Där ComerLite Dynamic är vår core-produkt. Det är vårt smarta dynamiska glas. Vi kompletterar det med statiskt solskydd, static, samt ett solcellsfasad som kan levereras i nästan vilken färg som helst. För att få ett mer komplett range. Om vi tittar på teknologin så har vi en helt egen och unik lösning för smarta dynamiska glas som är baserad på svensk forskning från Ångströms laboratoriet. Vi skapar en lätt och flexibel elektrokromfolie som fungerar ungefär som ett tunnfilmsbatteri. Den är 0,4 mm i tjocklek. Vi gör det genom att belägga plastfilmer med två olika metalloxider för att skapa en plus och en minus anod och katod. Mellan plus och minusfilmen så lägger vi en elektrolyt och så bygger vi samman det här i en tunn folie. En folie som kan massproduceras och transporteras på rullen. Och det här är en avgörande skillnad mot att belägga glasytan direkt och skapa ett smart dynamiskt glas genom att belägga glas. Våra styrenheter de reglerar foliens ton och soltransmittans genom att lägga en låg spänning över den elektrokroma folien. Och antingen så fungerar glaset helt autonomt, då baserat på en solcell, eller så ansluter man det till ett fastighetsstyrsystem eller en smart home-applikation. Och för privatmarknaden så jobbar vi med Samsung Smart Home. Så ComerLite Dynamic, det är verkligen en high-tech-produkt. Det är industriell nanoteknik. Ja. Men det är också väldigt, väldigt enkelt. Det är solljus när du vill ha det. Det är maximal utsikt. Och det är möjligheten att blockera upp till 90% av värmeinstrålningen in i en fastighet. Och det är den här värmen som är miljöboven. Det är den här värmen du ofta behöver kyla bort. Och som skapar då klimatavtrycket.
Och medan vi har tittat på den här sliden så har glasen i den här fastigheten ställt om och anpassat sig efter utomhusmiljön för att få ett optimal solinstrålning, optimal dagsljusinsläpp och optimal välbefinnande inne i lokalen. Så om ni tittar där på växeln på skrivbordet så kommer jag nu gå tillbaka och visa hur glasen såg ut när vi började prata. Och så ser ni skillnaden. Och poängen är att det här är inte en produkt man ska uppleva, utan det ska bara bidra till en god hållbarhet och en skön och behaglig inomhusklimat. Och det var precis det här som vår stora kund i Oslo, Norge, behövde ha. De ville maximera utsikt och dagsljusinsläpp på bästa adress i Oslo. De ville inte låta mängden glas vara en begränsning när de gjorde detta. Och de ville samtidigt nå en väldigt hög miljöcertifiering. Och för att göra det så behövde de hitta ny teknologi. Och det var därför de kom till oss. Så vi är nu mitt inne i leveranserna av 4000 kvadratmeter dynamisk glas till Gullaus Torgs. Och det här kommer bli en fantastiskt exempel på hur man kan bygga nytt, bygga hållbart, både socialt och för klimat med ny teknologi. Och vi räknar med att slutleverera det här projektet under första kvartalet. Och intresset från existerande kunder och nya kunder är stort. Vi för dialoger med många av de här bolagen kring nya projekt. Och vi har också gamla installationer som behöver bytas ut. Med glas som tillverkades innan vi investerade i vår egen skutteverksamhet. Jag kommer tillbaka med det. Så vi bygger nu upp kapacitet för att leverera på nya och på gamla åtaganden och för att kunna växa vidare. Och vi ser att marknaden mognar snabbt. Vi har ju varit innovatören som har drivit det här och predikat om fördelarna med smart dynamisk glas. Och vi ser att marknaden mognar nu. Det här är en teknologi som arkitekter är medvetna om man förstår fördelarna. Och fler byggbolag och fastighetsbolag är medvetna om vad man kan göra med tekniken. Så den mognar snabbare än vad vi kanske har trott tidigare. Och det är en stor marknad. Vi värderar den till runt 8 miljarder US dollar om 8-10 år. Och vi har ett antal branschkollegor. Konkurrensen är inte omfattande idag. Jag kan nämna View som är en amerikansk glasleverantör. Som i november 2020 gjorde en SPAC-IPO och har en värdering på runt 1 miljard US dollar idag. Men vi har en mer skalbar och hållbar affärsmodell än våra kollegor i den smarta dynamiska glasmarknaden. För vi vill inte vara en glasproducent. Vårt mål är att massproducera våra smarta dynamiska folie i Uppsala och samarbeta med regionala partners. Partner som är nära kund och som har existerande och väletablerade värdekedjor och kundrelationer. Vi blir snabba. Vi undviker miljöbelastande glastransporter. Sparar både klimat och pengar. Så det är vårt mål. Men som ett ungt bolag med ny teknologi så har vi behövt ta ansvar för hela förädlingskedjan. Jag ska se om jag kan ta bort den här delen här kanske så man ser hela skärmen här. Från tillverkning av våra dynamiska folier hela vägen till installation. Ja, installation är inget som vi gör längre. Tillverkning av glaskassetter har vi även slutat med. Det finns en välfungerande marknad där. Men steg för steg så kommer vi öka fokuset på våran kärnaffär. Och det är ju den smarta dynamiska funktionen som sitter i vår folie, i vår elektronik, i styrsystem och algoritmer. Och vår produktionsprocess den möjliggör effektiv massproduktion. Rulle till rulle. Och det finns en väletablerad bransch för både glaslaminering och glaskassetter som vi kan samarbeta med. Och de har inte tillgång till den här tekniken idag. Och säga några ord om produktionspotentialen. Det tog ett stort beslut för ett par år sedan för att kvalitetssäkra vår produkt och nå våra mål. Så behövde vi göra en egen investering i skutterkapacitet. När vi belägger de här plastfilmerna med metalloxider. Va? Så vi har tagit en investering på 100 miljoner. Och har idag norra Europas största skutterkapacitet. Skutterpotential. Så potentialen finns där.
Och nu ska vi steg för steg öka outputen i vår produktion. Så om vi dyker lite djupare in i vår produktionskapacitet, så har vi idag en kapacitet på runt 10 000 kvadratmeter färdigt glas från vår fabrik i Uppsala. Och fokus är nu, som jag sa, att höja produktionskapaciteten. Och det kräver inte några stora investeringar. Den stora investeringen är tagen i sputterkapacitet. Och den potentialen, den är enorm. Men vi ska öka kapaciteten på ett kvalitetssäkrat sätt. Det är en komplex process. Och vi ska öka den både i vår egen produktion och med partners. Så glaslaminering, kundanpassning, tillskärning, det är någonting som vi kommer göra och växa tillsammans med partners. Så att vi mer och mer kan fokusera på vår kärnaffär. Så tredje kvartalet känns som en evighet sedan. Vi släpper våra Q4-resultat här den 8 februari. Så fram tills dess så får vi prata om tredje kvartalet. Och under tredje kvartalet så drog vi igång. Vi återstartade vår produktion för första gången. Vi började producera under sommaren och körde igång på allvar här under tredje kvartalet. Och tog stora steg från utvecklingsbolaget till industribolaget. Produktionen kom igång. Leveranserna kom igång och vi fakturerade runt 8 miljoner under kvartalet. Vi såg resultatförbättringar steg i rätt riktning. Och att vi successivt kunde stegra produktionen under kvartalet. Grutar in lite mer i produktionen. Fokus där, det är att vi kör treskift med fokus på kvalitet. Vi har nått våra 200 kvadrat i veckan. Det är någonting som vi ska göra konsekvent nu under 2022. Det är en uppskalning av en komplex process. Vi har haft utmaningar. Vi kommer vidare och produktionen rullar. Vi har varit påverkade av corona och de osäkra leveranskedjorna som har lett till vissa förseningar. Men ingenting som vi inte har kunnat hantera. Och vi har tagit goda steg för att stärka organisationen, jobba med ständiga förbättringar, industriella processer och knutit till oss ett antal viktiga globala experter för att stärka vår egen kompetens också. Lite kort om försäljning och marknad. Vad står vi där? Jo, vi förstärker försäljningsteamet. Vi accelererar marknadsföring. Nu när produktionen är igång så kan vi även skala upp försäljning och marknad. Vi ser att värdet på vår pipeline ökar ordentligt. Vi ser att orderintaget ökar under kvartalet. Och vi planerar nu ett antal nyförsäljningsprojekt och reklamationsprojekt för att byta ut under året. Så fokus för oss, det är att på ett kvalitetssäkrat sätt öka produktionen. Öka takten i försäljning och marknadsföring. Och accelerera transformationen mot industribolaget. Från utvecklingsbolaget till industribolaget. Med allt vad det innebär. Och det är en resa. Och vi har tagit goda steg på vägen. Så varför ChromoGenics? Ja, vi bidrar på ett väldigt konkret sätt. Till mer hållbara och lönsamma fastigheter. Både för klimatet och socialt. Det finns en omfattande och växande marknad. Och vi har en unik patenterad teknologi som är mer hållbar och mer skalbar och som är helt rätt i tiden. Och med en hållbar och skalbar affärsmodell. Så med det så tackar jag för mig här och så vet jag att vi har en del frågor. Stort tack Fredrik. Det är ett stort intresse för bolaget. Vi har fått in ett antal olika frågor från våra tittare. Och jag har också några frågor. Jag tänkte ändå, Fredrik, att vi skulle börja med att titta lite grann tillbaka. Göra en tillbakablick. Bolaget har ju haft en lite jobbig resa sen man blev noterad. Och hur ser du på det här idag som ny vd för bolaget? Ja, men så är det ju. Det är ju alldeles rätt. Det har ju varit en tuff resa för bolaget. Och man kan säga att på under sommaren nu så gjorde vi ju en omstart. Att under sommaren nu så har vi nu stabiliserat våra egen tillverkningsprocess. Vi har kontroll över hela tillverkningen själva. Och har nu kommit ut med en produkt där vi känner att kvaliteten är precis det den behöver vara då. Men visst är det så att vi var ju i en fas 2017 när ChromoGenics gick till börsen. Med en produkt, industrialiserad produkt som byggde på att man köpte sputtrad film från marknaden, från underleverantören. Det visade sig att den filmen den höll inte måttet. Den var tillräcklig kvalitet för många andra applikationer men inte för våra.
Så då slog bolaget stopp och tog beslutet att ta den här investeringen i egen sputterkapacitet på 100 miljoner. Och det har tagit tid nu under mitt i brinnande corona och köra igång den här väldigt avancerade produktionsprocessen. Men nu är vi där. Och nu tar vi steg för steg, höjer vi produktionsprocessen och börjar leverera till kunder. Då. Så att det är en omstart. Mm. Men nu tycker du att de problemen som ni har haft med kvaliteten är att ni är på banan där, så att säga, och ni har löst de problemen? Absolut. Absolut. Skönt. Vill du berätta lite grann om vad ni har för planer då? Ni bearbetar ju marknaden i Sverige naturligtvis, som är hemmamarknad. I Norge har vi ju hört att ni hade ett stort projekt också. Har du fler planer, eller bolaget fler planer på att försöka jobba med fler marknader? Ja, nej, men det har vi ju absolut. Samtidigt så vill vi gräva där vi står. Vi ser att både Sverige och Norge är jättebra marknader för oss. Vi har ett väldigt stort intresse från både Sverige och Norge. Sen bygger vår strategi, det är en partnerstrategi där vi ska jobba med regionala partners som kan kommersialisera och använda våra teknologi. Vi har några steg kvar innan vi är där. Så vi kommer fortsätta fokusera på Sverige och Norge. Vi har stort intresse från Central-Europa. Som vi också kan serva och supporta från Uppsala då. Men Fredrik, vilka är era kunder? Är det arkitekter, är det byggbolag eller fastighetsbolag? Vilka känner du att är era primära kundgrupper? Ja, vi har ju ett antal målgrupper då. Man säger kunderna är väl ofta fastighetsbolaget. Arkitekter, energikonsulter, fasadkonsulter är ju väldigt viktiga för oss att ha en dialog med och nå ut med, så att de förstår vad möjligheterna är med den här teknologin. Sen jobbar vi mycket direkt mot fastighetsbolag. Vasakronan är ett exempel och många andra. Så att det är lite olika steg i den här kedjan. Mm. Du, vad jag tänker på är... Finns det andra som har snarlik teknik som ni har, eller är det helt unika med just den här tekniken? Ja, vi är ju helt unika på att skapa den här elektrokroma funktionen på en plastfilm. Där är vi helt unika. Det finns andra bolag som skapar en elektrokrom funktion direkt på glas. Och det kan man göra. View, jag tog dem som ett exempel. Sage är ett annat, jätteduktiga. Då är man i glasbranschen. Man tillverkar glas, man tillverkar glaskassetter och man skeppar glas och glaskassetter runt om i världen. Och man bygger en glasfabrik för en 3/4 miljard. Vi är unika och har möjlighet att fokusera på bara den dynamiska funktionen och jobba med den existerande bransch som modifierar och laminerar glas idag. De har inte tillgång till den här tekniken idag. Men de finns där, de har kunder och de har en värdekedja. Så vi är unika på att inte vara en glasproducent, så kan man säga. Men det finns ett par glasproducenter som gör fina produkter också. Mm. Men för en som inte kan det här riktigt då, hundra, ja. Är deras produkter snarlika era? Kan man få samma effekt utav dem? Eller vad skiljer era produkter åt, så att säga? Ja, vi har lite större frihetsgrader i vad vi kan göra med vår produkt. Vi kan göra andra former, vi kan göra väldigt stora storlekar och vi har lite andra frihetsgrader. Vi kan ofta ta mindre projekt och lite mer kundanpassade projekt också. Men själva den elektrokroma funktionen kan man få i ett glas också. Mm. Du, det är den stora skillnaden, skulle jag säga. Och den är ju viktig. Vi har fått en tittarfråga här gällande ert projekt i Norge. Om ni fick betalt löpande på det här projektet eller får ni betalt när allt är klart? Ja, nej, men det är en bra fråga. Vi fakturerar löpande för det här projektet i Oslo. Så vi är en bra bit igenom det här projektet och har fakturerat och fått betalt. Mm. Det här projektet som ni fick i Oslo, är det liksom... Är det banbrytande för er i Norge? Ja, det är det ju. Vi har ju gjort en del andra projekt
i Norge. Men det är ju stort i och med att det är ju också det första projektet som vi kör igång med vår egen produktion. Så det är klart att ta ett sånt här stort projekt, det första vi gör, det är ju, har ju varit en utmaning. Det är inget snack om det. Och det har ju varit det som bolaget verkligen har fokuserat på nu att lösa ut då, på bästa möjliga sätt. Mm. En annan fråga lyder, när kommer produktionen startas i sputtermaskin nummer 2? Ja, bra fråga. Vi har ju, vi fick ju möjligheten att förvärva 2 stora sputtermaskiner samt 2 forskningsmaskiner också som vi använder ihop med Ångströmslaboratoriet från ett konkursbo i Tyskland. Vi behöver inte båda sputtrarna för vår elektrokroma, smarta dynamiska affär idag. Så att vi har en sputter till med en enorm kapacitet som vi kallar då sputter 2. Och en av våra begränsningar i att köra igång och kommersialisera den här teknologin, det är kompetens. Det har varit särskilt svårt under corona med att få tag och få folk att komma och jobba med och stå de här globala experterna. Så vi har fokuserat på kompetens på sputter 1 och få upp den och få igång kapaciteten och få igång produktionen för att möta våra kundprojekt då. Och nu kommer vi, allt eftersom att den stabiliseras och fungerar bättre, så kommer vi även köra igång sputter 2 då. Mm. Och de här maskinerna har en ganska stor produktions möjlighet. Jag läser i en fråga här från en tittare att ni har satt som produktionsmål 100 000 kvadratmeter per år, men nu är produktionen uppe 200 kvadratmeter i veckan. Och tittaren undrar ju då om de här målen är fortfarande aktuella med nuvarande maskinpark och produktionsteknik. Ja, men det är en bra fråga. Vi har en kapacitet idag på att tillverka runt 10 000 kvadrat färdigt glas. Men då är det de där sputtrade filmerna som ska läggas ihop och det ska lamineras in och det ska byggas in i glas. Så att det är ju en process. Men sputtermaskinerna har en väldigt hög kapacitet. Så vad vi behöver göra nu är att vi behöver höja produktionskapaciteten både av vår glasproduktion men också av våra sputtrade filmer. Samtidigt behöver vi då utveckla partners som kan laminera in och bygga in det här i glas själva så att inte vi behöver göra det. Men 100 000, den är faktiskt högre än så. Men det beror ju på hur snabbt vi kommer upp i kapacitet. Mm. Spännande. Ja, vi har en annan fråga här också. Produktutvecklingen då, sker den i samarbete med kund eller... Produktutvecklingen, om man definierar produkten som vår smarta dynamiska glas, den sker in-house. Däremot anpassning och kundanpassning vad det gäller mått, solavskärmning och range och så, det sker ju tillsammans med kunden. Men så att säga, den djupa teknologin, det är något som vi utvecklar själva. Mm. Vi läste ju, eller du pratade ju också om att det är väldigt lätt att öka upp produktionen när det väl är dags. Men det var svårt också, sa du, att få tag på personal att kunna utbilda era, så att säga då, samarbetspartners. Ja, det är ju, jag skulle inte säga att det är lätt. Det är vi är fulla av ödmjukhet inför det här. Vi har tagit ett väldigt stort steg att vi är igång med vår egen sputterproduktion och vi levererar kvalitetsprodukter. Nu kommer vi öka kapaciteterna steg för steg, men utan att äventyra kvaliteten. Och då får det ta lite tid. Det är industriell nanoteknik. Så att det är en komplex process. Potentialen är väldigt hög i våran maskinpark. Den är fenomenalt hög. Så att steg för steg så kommer vi öka och realisera den potentialen då. Är det svårt eller lätt att anpassa det till respektive kund? Där är ju en fördel som vi har också genom att jobba med partners som kan ta hand om glasdelen och kundanpassningsdelen.
På lite sikt så kommer våra regionala partners kunna skära till och kunna passa själva så att vi kan fokusera på volymproduktion då. För att kundanpassningen den tar ju tid och är kostnadskrävande och är ju inte så skalbar. Så det är därför vi steg för steg vill ta oss ur den då, så vi kan fokusera på vår skalbara kärnaffär då. Jag tänkte fråga dig också, Fredrik, hur ser det ut? Är det nybyggen som efterfrågar era produkter, eller kan det också vara att man vill liksom fräscha upp gamla fastigheter med eran produkt? Vad är det vanligaste tänket där? Ja, det är en jättebra fråga. Vi ser ju både och. De här Oslo-projektet som är prestigebygge, nybygge. Men vi gör jätteintressanta saker med ombyggnation för att höja energieffektiviteten i existerande fastigheter. Det är ju faktiskt att de flesta fastigheter är ju redan byggda. Så att om vi ska lyckas ställa om fastighetsbranschen så måste vi energieffektivera det existerande beståndet. Vi gör ett jättespännande projekt med Vasakronan. Vasakronan är ju oerhört ambitiösa och duktiga på hållbarhet. Och tar ju hållbarhet till nästa steg i att vilja återbruka så mycket material det bara går. Så i det här projektet så höjer vi energieffektiviteten radikalt i en gammal byggnad. Och återbrukar karmar och fönster. Och sätter i nya glaskassetter då. Och genom att göra det så kan du ju få en bättre inomhusmiljö. Du kan ju få en lägre energiförbrukning. Men du har ju också möjlighet att förtäta lokalen. Att du kan vara fler personer per kvadratmeter. För att du har en bättre miljö. Och det är klart, det är ju kronor per kvadratmeter direkt. För en fastighetsägare då. På tal om kronor, Fredrik, hur ser det ut med likviditeten i bolaget, tycker du? Ja, nej, men det är ju någonting som styrelsen tittar på kontinuerligt. Vi hade 28 miljoner i kassa efter tredje kvartalet. Och den 8 februari så släpper vi ju Q4-siffrorna då. Mm. Vi ger ju ingen likviditetsprognos så, men nu kommer ju Q4-resultaten snart. Just det. Så vi får liksom hålla oss till dess då, förstår jag. Ja, som ett börsbolag så behöver vi hålla oss till de reglerna. Jag förstår. Ja. Vilka är de största möjligheterna och riskerna för ert bolag nu, upplever du? Alltså marknadsmöjligheterna är ju fantastiska. Jag har ju verkligen stärkt i tilltron i möjligheterna för den här teknologin på marknaden. Och jag ska säga att hela bolaget inser att den här marknaden är mogna snabbare än vad vi kanske trodde. Va? Så att marknaden finns där. Så är det. Så det är en jättemöjlighet. Utmaningen är att lyckas industrialisera och skala upp den här teknologin. Vi har tagit goda steg. Vi är igång, vi producerar, vi levererar. Nu måste vi vidare. Vi måste upp i kapacitet för att bli ett lönsamt bolag. Det ska vi göra. Men det är en utmaning i det förstås. Till sist då, om jag som privatperson skulle vilja ha in era glasprodukter, skulle det vara möjligt eller är det fullständigt ekonomiskt olönsamt både för mig och för er? Nej, det är absolut möjligt. Vi tittar på att utveckla ett samarbete nu med rätt partner för privatmarknaden i Sverige. Det är någonting vi vill göra. Jag kan ta ett exempel på en bostadsrättsförening som vi har jobbat med. De har stora glaspartier och kom på ganska sent i byggprocessen att värmelasten var bara för hög. Och tittade då, det här är stora glaspartier med fantastisk utsikt. Och tittade då på alternativ för att minska värmelasten. Antingen sätta ett externt solskydd och därmed ta bort då den här fina utsikten som de här bostadsrättsägarna har betalat ut för då. Eller hitta en annan lösning, och det var där vi kom in. Och när byggaren tittade på totalkostnaden för ett externt solskydd eller för våra lösningar så var det en likvärdig kostnad. Så jag skulle inbilla mig att samma gäller för en privat bostad också. Mm. Stort tack, Fredrik, för att vi fick ta din tid i anspråk, och lycka till med fortsättningen att driva bolaget framåt. Tackar så mycket.